Men vem ser pilbågen? God morgon och välkomna till dagens första höstvlogg. Eller läslovsvlogg. Så idag ska vi till Kungsbacka för jag ska till Arbetsförmedlingen som jag gör varje måndag nu i några veckor till. Så vi åker dit. Häng med. Nej, för solen är inte så... Solen är mycket högre på sommaren än vad den är på vintern. Alltid när man kommer runt hörnet här så får man den här näsan. Jag måste ha en sån här för att åka med Arbetsförmedlingen. Nu är vi snart hos farmor, Jonis. Får ni vara snälla då idag? Inget bus? Inget bus, nej. Ja, men jag kanske kan vara och stanna en liten stund. Ja, eller så kan jag köra till Kungsmässan. Men klart det kanske blir kallt att stå. Nej, det kan ju gå in där. Ja, just det. Inga affärer. Nej, inga affärer öppna, men du kan fortfarande gå in innanför. Och annars, om ni skulle kunna gå in på MacD, nej det ska man inte gå in, det är inte bra. Men vi har Sibilla här. Det är gott. Så när vi lämnat av alla på diverse instanser de ska vara i. Nu ska jag åka bort till mitt ärende bara. Till AF. Och två... Jag skulle vilja säga 50 ointressant och 50 intressant timmar. Vi får se hur det blir. Men som jag sa förra gången att det blir svårt att filma inne så vi syns om 2 timmar. Ta och ät frukost så länge så och vad ni nu gör till frukost, te eller någonting och lite komplex. Så syns vi om 2 timmar igen. Tjingel. 2 hours later. Vadå de två? Vad ska du med dit? Vad ska du med dit? Det där är lim som man har till slime. Och det där är body lotion. Till? Slime. Men hur mycket slime ska du göra? Berätta för publiken. Det är jätteroligt att hålla på och göra slime. Men det är så roligt när man ser det formas. Passar den jackan då? Ja, jag provade den. Jag är inte så osmart. Men man måste inte köpa jackan. Men man ska inte se att den här kostar 10 kronor. Varför inte det? För att hon ska tro att hon köper dyra produkter så här. Jag kan inte få bort det. Maja, vad spelar det för roll? Hon vill inte vara så här dyra barnet. Okej, okay, som ni sakta märker här nu så var Arbetsförmedlingens möte slut fortare än... det tog inte så lång tid, så 1,5 timme har jag varit här. Så nu ska vi åka till Sibilla och äta korv och mos eller något? Nej. Inte? Nej. Vad ska du äta då? Men inte korv och mos. Helt special. Vad är det? 2 kokta i ett bröd med mos. Nej men inte korv! Men varför inte det? Den kokta korven här är asgod. Det är den världens bästa goda, världens godaste korv. Men jag tröttnar på korv. Okej, okay, vi åker dit nu. Ja. Häng med! Så de har ätit redan. Ja. Men jag tänkte bara... En hamburgare kanske då? Yeah. Supervin kanske? Jag tror en sån stor hamburgare. 150 grams hamburgare, det äter inte du. Nej, det är inte. Nej, jag har faktiskt jag velat. Det är era? Ja. Nej, det var det inte. Men vad gör ni här? Där kommer ni redan. Okej. Det är så kallt. Nej, det är inte kallt. Eller hur, Marcus? Jag köpte en ny jacka, så jag får inte frysa med. Jag köpte slime en gång. Jaha, hade jag inte börjat äta än? Då ska jag slime. Har ni inte? Nej. Det är lite kvar. Och blockar ni 2 nu? Ja, det var väldigt lite då. Nej. Blockar ni 2. Det är ju så drack
Nej, det har blivit varmare nu. Eller prinskorv kanske. Prinskorv. Kanske en köttbål. Gäll vad man filmar. Kanske en köttbålmajskorv. Köttbålmajskorv. Ja. Kanske banan. Ja, det är konstigt att de kan skratta så mycket av sina egna skämt. Det här är köttbål och banan. Jag tänkte jag är gott sugen så jag ska köpa lite godis här i Åsa. Men då ska ju hela patrullen med här också. Ja. Ja, gör så. Här är en grej som det byt liv och flytta till solen. Det vill jag göra. Kan vi göra det nu? Gärna. Är ni med? Ja. Vad ska ni köpa för godis? Jag har inga pengar. Eller har du 100 kronor? 9. 9? Du kan handla för 9 kronor. Det är ju perfekt. Titta. Ja. Rör ingenting nu, Jonis. Nej, du rör ingenting. Jag kanske gick lite överbord. En godispåse. Men den får räcka länge. Va? Ja, där är en soppåse. Ska du öppna klubban, Jonathan, så är det en påse och slänga pappret i här. Så, nu åker vi hem. Klara! Vad är tryggt? Vilken fin t-shirt du har på dig. Jag vet. Det luktar brandrök. Ja. Bränner du upp hela huset eller? Ja. Ja. Ja, och jag då? Jag frågade igår om du ville ha, då fanns det många olika kvar. Vad sa jag? Jo, jag sa jag kom hem. Jag har cupcakes också, vill du? Eller jag la mitt godis från Liseberg. Nej, du sa jag har cupcakes, sa sen gick du. Ja, jag har cupcakes också, vill du ha en, sa jag. Du bara nej. Och så åt du mitt godis istället. Mm. Jag har inget minne av. Ingen päls kvar nu. Jag ska gå ut nu. Vänta där, tycks. Tänkte det är bara 2 dagar kvar och elda. Idag och imorgon. Så jag behöver tända eld på lite grejer här ute så. Och såga ner lite mer. Utan att helst bli av med de här glasögonen också. Det var käckt. Så häng med så eldar vi. Var det du gjorde nu eller? Ja, med det limmet och din ansikte, eller linsväskan. Mm. Och raklöder. Kom där. Fast det är inte världens bästa lim. Kom då, Trixi. Släpp pinnen.
Nej, jag vill inte. Loss. Loss. Binder! Jag kommer. Ja! Rebecka! Där. Vad är det, Jonis? Binden! Binden! Vadå? Där. Jag ser ingen. Där! Ja, den är, den. Men den är inte farlig, Jonis. Men det är en pappa långben. Jag är lite så att jag vill ju ha... Det ska vara lite lugnt och tyst när man eldar. Och det går inte att ha de minsta ute för det liksom. Tjo, pang, fish, fish, pang, pom, pom. Men de frös nu så de gick in. Så att, nu är jag själv. Hör ni? Det enda man hör är elden. Mysigt. Härligt. Skulle man bara ha lite korv också? Det får bli en senare fråga. Years later. Tyckte det var perfekt att avsluta dagens första höstlovsdag med lite pizza också. Det kan vara gott ibland. Men vad är de andra då? Melinda? Melinda! Okej. Okay. Vi säger tack för idag, vi syns imorgon igen. Simma lugnt och varje sekund är chans för allt.